Om jag säger modifierade åkgräsklippare, permobiler och poppande kundvagnar, vad tänker ni då? Jo, då tänker ni Alexander Byström från Fagervik. För 3 år sedan var jag där första gången och träffade han och hans kompis Svante när de höll på med just gräsklippare och permobiler. Men för 1 år sedan var jag där och träffade dem när de höll på med sina A-traktorer. Och jag kan säga så här, att det har skett en helomvändning, i alla fall från Alexanders sida. Ja, det kan man verkligen säga. Det var ett tag sedan som var på plats och kollade. Nu måste du uppdatera, för jag vet ju att det har hänt väldigt, väldigt mycket sen sist. Ja, det kan man säga. Nej, men först hade jag den där blåa EPA-traktorn, den där kapade 945 med förgasarmotorn, med storstadsfuggen så att säga. Men den sålde jag ju, för att jag var ledsna liksom och var sugen på nytt. Då byggde jag en skitfin 940, eller 964 menar jag, som han var ju som ny, han hade gått 10 000 mil. Och som ny överallt, och det var ju glastaklucka, det var ju helskinnstora, allt läva luller var igen. Och den totalkrockade jag. Jag tappade bromsarna i förspacke. Så då fick jag välja dike helt enkelt. Och den valde försäkringsbolag att lösa in. Sen så, ja, men när jag fick ut pengar på den då, så fick jag tag i den här för ett jävligt bra pris. Tänkte jag, ja, men det vart skitbra. Och så lämnade jag in på Rekondo, polering och så vidare. Så att nu är jag skiten med den där, och han har bara gått. Jag bytt en liten givare, en hastighetsgivare på han. Det är den där jag gjort, sen har han gått felfritt. Det är perfekt, för jag går ju gymnasieskolan i stan, industritekniska på Västermalm. Och det är perfekt liksom, för han drar ju absolut ingenting. Jag kör en, ja, men fram och tillbaka till skolan varenda dag. Men du har ju samtidigt gått från A-traktor till moppebil. Ja, det bästa jag gjort. Fy fan vad skönt. Slippa det där runket. Nej, som man inte säga, men det är faktiskt skönt att ha något som man kan lita på. Och så faktiskt få gå lite fortare helt enkelt, för att nu ska jag snart köra kortet. Och jag vill bara ha något som går sista stunden här. En Ligier, en 2015 modell som utrustad med AC faktiskt. Och väldigt påkostad när han var ny då, 2015. Det är väl 7-8 år sedan. Så att, och det som jag har gjort egentligen, jag har väl köpt lite små detaljer som en kromlist här i fronten fattades. Och så när man justerar friskluften, vart man ska luften in i bilen. Det är det som jag har... Jag har typ gjort på den. Det är inget märkvärt. Alltså jag har bytt oljafilter. Dieselfilter. Men du är nog den första jag träffat som faktiskt har gjort det bytet. För att man brukar ju välja en antingen eller och inte liksom ja. Har kört båda. Jo, precis. Jo, men det kan nog stämma det. För att det är väl... Jag är ju ganska mobbad utav kamraterna. Men ja, det är ju mitt egna val. Och jag och pappa tyckte ju att jag gjorde ett bra val. För att jag har ju aldrig kunnat kört så mycket som jag kan göra nu. För att han drar ju 3,025 milen. Så det är ju perfekt. Det är här under. Här har vi kaminen. The big one. Ja, det är en riktig big block det här i alla fall. Här har vi en 2-cylindrig liten dieselmotor. DSI. Jag tror det starkaste moppebilsmotorn faktiskt. Jag tror den är på 6 hästar eller något sånt där. Så att det är ett jävla Rivian i alla fall. Det duger från fraktas från A till punkt B så att säga. Men du som är van vid gräsklipparmotorer och sånt där. Är det lättmekat det här? Ja, det skulle jag nog inte riktigt säga. Alltså, det är ju liksom mycket elektriskt. På den här är ju elektrisk pump och allting. Så att jag har ju faktiskt inte nästan rört. Jag har ju bytt oljefilter på den. Det är det enda jag gjort här under. Och så den där lilla hastighetsgivaren satt bak på växellådan på den. Men du hade ju bytt någon sån här kromlist och grejer. Så finns det mycket sån här fräna stylingtillbehör till de här? Om du skulle liksom vilja customisera. Jag har kollat. Jag har inte tittat mycket styling alls. Liksom det finns inga vindavis eller något tyvärr. Jag vet att det finns rattnå om vi kör sportratt igen. Men ja, vi får se. Jag är inte så intresserad av det där. Faktiskt, jag ska vara helt ärlig. Men ja, jag körde ju in nedförsbacke. Och där var en stor vattenpöl som jag höll på vattenplana i. Men då när jag kom ut vid korsningen sen så... det gick inte att gasa mer. Stod jag där, gick inte att gasa alls. För det är elektrisk gaspedal. Då hade jag fått fukt i en mikrobrytare som känner av växellägena. Så att, jag fick dra upp handbromsen. För då kunde man varva fritt. Så fick jag lägga in växeln manuellt då. Då funkar det. Fick jag köra in i garaget och... Ja, men torka upp den. Så då funkar det igen. Hur skulle du jämföra skillnaden? För jag menar, den måste vara enorm. Ja, det som är att man får köra fortare med den. De får gå 45. Och den här går ju 45 och det är ju jävligt perfekt i ATB. Men komfortmässigt så slår det ju liksom inte en EPA-traktor, en bil. För kollar man krocksynpunkt är det bara helt värd. Det är bara plast. Allting är liksom bara plast. Det är där fronten och allting. Så att, det är ju inte bra alls. Och om man sitter igen och liksom komfortmässigt är han ju också värdelös. För att det bara skakar och vibrerar och låter. Så att de är absolut inte värda de priserna som de faktiskt säljs för idag.
Men ni som har byggt ljudkundvagn och grejer, den här måste ju vara ganska bra baslåda eller? Ska vara helt ärlig, har inte jag köpt någonting. Jag har inte gjort någonting med den. Det ska in nu faktiskt i framöver här. Jag väntar lite på löning och sånt här, ska jag sätta in några grejer. Men det blir inga värsta grejer, utan jag ska hålla den clean. Och den ska bara gå och funka och sälja sen. Det är det som är tanken med den här. Så det här är egentligen bara ett transportmedel, för det är ingenting du kommer liksom att smycka ut eller customisera? Nej, precis. Utan jag tar den till skolan, till tjejen och hem liksom. Det är ju, ja, det är det. Finns det något urval på fälgar till de här också, eller? Ja, det är väl ganska smått. Jag hade ju tänkt att jag skulle hinna försöka byta sommarsulorna inför det här reportaget, men det hann jag ju tyvärr inte, för de är ju bra mycket fetare än de här. Var det de du var på Umeå och köpte? Faktiskt inte. Det var kompisen, vi skulle köpa någon monoblock till en gammal Merca. Nu ser jag där. Men de här är väl rätt fräna då, eller? Ja, jo. De är ju svarta i alla fall, så det passar ju med bilen. Jo, men det är väl inget att skämmas över egentligen. De är fetare än vad de är original i alla fall, de här färgarna. Hur försvarar du de som tycker att det är vansinnigt att köpa en moppebil då? Ja, det kan jag väl säga. I de här priserna, när vi tänker på att vi skattas bort i det här landet, så ska jag säga att det är liksom det är det enda som är relevant för mig nu. Jag skulle aldrig falla mig in och köpa en till epatraktor. I sådana fall bara för att sälja och tjäna pengar på. Jag skulle inte åka runt igen, för att det är liksom, det är så, ja, det är bara crazy allting hur de funkar. Och så samma sak ser man polisen och allting, och alla går ju för fort. Det är bara olyckor och grejer. Så att jag tror inte tyvärr att det kommer finnas kvar så jävla länge det där, om det fortsätter den utvecklingen som det är nu i alla fall. Om man kollar vad det kostar att liksom tanka en bil idag, det är ju inte så jävla roligt. Det svider ju liksom. Man bara skriker på boken. Sen kan väl jag också säga att jag har inte varit ute så mycket med den här som när jag hade epan. Det är liksom inte samma sak om man är helt gäng ute och kör, och så kommer jag den här. Utan det har ju blivit mer att jag är ju mycket mer med, ja, men med tjejen då, eller om vi hittar på saker hemma hos någon. Det är inte, sorry, jag har vinter, så att det inte var så roligt heller för den delen. Så du har blivit en toffel? Jag har blivit en toffel, jajamän, det stod riktigt jävla toffel, nej. Men hur roligt är det att hela tiden behöva tänka på ekonomin då, och inte kunna liksom få leva ut sin motorkultur? Det kan ju vara jättetråkigt, för jag vet ju själv att jag har haft jobb och jobbat och alltid kunnat liksom tanka mina bilar och grejer. Men jag har ju haft betydligt mer pengar nu när jag kör den här än vad jag hade tidigare. Så på det sättet är det skitroligt nu med den här, för att jag har kompisar som åker epa och grejer, och ja, vi är med varandra ändå. Det är liksom, det spelar ingen roll. Det är väl att jag hankar tyvärr lite efter ibland när det kommer långa nedförsbackar. Nej, men det som är med den här, när jag kör 45, då går han egentligen 40. Mätaren visar 5 km till för fort. Så när jag kör 50, då går han 45. Men går ju lite fortare. Känns det för att köra 45 då, och inte 30? Det är faktiskt en väldig skillnad, kan jag säga. Verkligen. Jo, det är, man kommer liksom mycket fortare fram då. Absolut. Jag är skitnöjd över det. Men på vintern är det inte så roligt. Skulle jag köra 2 mil och det är 15 minus ute, så kanske det bara är -7 i bilen senare. Nej, men det är helt värdelös värmen igen. Jag sitter med handskar och ölbyxor och allting. Och jag som trodde det var precis tvärtom. Ja, nej, tyvärr. Små diesel, de är för effektiva. De liksom bildar ingen värme. Jag ser direkt på skylten här bak, den är ju inte laglig. Nej, precis. Men om man kollar på bakrutan så ser du ju även att jag har ju faktiskt ritat upp och ska byta den där. För att jag såg i dina videos att polisen var ju inte glad över oss där. Och framförallt inte i krocksynpunkt. När det kom bilar bakom, så att den ska bytas. Ja, det är för din säkerhet också, självklart. Ja, precis. Nej, jag har beställt, så den ska komma vilken dag som helst. Så du håller på att spara till din 18-årsbil nu eller? Ja, det blir väl det, för att det som varit bra nu när jag fick ut pengar på förra bilen genom försäkringen var att jag kommer kunna sälja den här mer än vad jag köpte den för. Så jag har egentligen gjort en plusaffär på det här. Det är därför jag inte vill lägga ner några vidare pengar på den heller. För att jag ska ju helst gå plus och kunna köpa någon frän 18-årsbil. Men stereon kan ni alltid flytta över? Ja, självklart. Jo, sånt. Jo, men det kommer bli något ljud igen. Inte något märkvärdigt, men... Och här får man plats med mycket bass. Ja, jävligt mycket bass. Nej, men det är väl inget märkvärdigt egentligen. Ja, jag kan lasta in lite grejer. Det är väl skönt. Men det är inte liksom... Det är bara plast och allting. Så jag har varit rädd när jag lastar växellådor och grejer att det ska kliva igenom plasten. Men det har gått bra än så länge i alla fall. Du kör med hjälm? Nej, det gör jag inte. Utan jag kom på polaren som glömde mopphjälmen i här bak. Men de är ju väldigt stilrena då inne, tycker jag. Ja, jo, det är ju liksom, det ska väl se ut som en relativt ny bil ändå. Om man kollar, det är ju liksom stor stereo och AC och så skinnkläder, svart, grå inredning. Det är väl, sätena är ju väldigt dåligt skick. Men jag har varit i kontakt med en sadelmakare som inte skulle klä om dem eller fixa upp dem för att se ut som hej, kom och hjälp mig nu. Jag ska bli in med en andra tygmatten till sommaren här. Det måste ju finnas överdragsklädsel också. Ja, det finns det ju. Jo, men jag vill att det ska vara original, ja. Det ska ju se ut som man gjorde när man var ny.
hålla den i det skicket. Men du som har gått från A-traktor till moppebil, din kompis Svante, han har också skett lite byten hos. Ja, han sålde ju sin FME där med D24 han kapade, och jag tror han är lite småminsnöjd. För att han bytte ju mot en 764 med D52 i en rakställd med en dieselmotor på 5-cylinder. Som 160 hästar i han, och det har väl varit mycket klart, men nu har han fått ihop allting så nu börjar han bli nöjd igen. Men jag tror han ska ut på försäljning, för han har ju med D24 och dieselmotor i blodet, så nu vill han ha någon gammal diesel igen. Ingen moppebil? Nej, det tror jag nog aldrig att Svante Josefsson skulle skaffa en moppebil, men det, ja, nej, jag tror då skulle något ha hänt i alla fall. Men du har kvar han som kompis i alla fall? Ja, självklart. Jo, vi går dagligen. Vi åker in med honom till skolan nästan varenda dag. Så att... Brukar han få åka med i den här moppebilen? Det som är att jag har en till kompis som heter Simon som bor bara ovanför här. Vi brukar ju åka in den här 3 dagar i veckan, hans 2 dagar i veckan, han har en epa. Och då brukar vi, när vi tar epan då hänger ju Svante också på då. För man får ju bara åka, man får ju bara en passagerare de här, och det är säkrast att hålla sig till det här. Så man inte åker dit på något. Nej, man vill ju kunna ta sitt B-körkort när man får ta det. Ja, precis. Jo, självklart. Jo, det hade ju varit förskräckligt om man inte hade fått gjort det. För att det är liksom, det är en helt ny värld. Släng ut på motorvägen som man har velat gjort så många gånger. Det är lite för oss som åker på autobahn. Ja, precis. Jo, tack. Jo, men det blir ju mycket skönare allting. Och kommer fortare fram och man har inte ett större moment längre i trafiken som alla andra ser. Kunde som inte sluta med de här prylarna, eller? Nej, men om man fått ett bra pris så är det väl. Jag kan inte hålla med. Det som jag har gjort är förra sommaren, höll också på ett grann, och jag fick tag i några gräsklippar och jag fixade till och bytte med motor och så. Jag krängde iväg, så jag tänkte göra det med de här. Det är liksom inte mer än så, utan det är bara att fixa till och sälja. Och så har vi ju, ja men den där eldrivna X850 där borta, den är bara lite för skojskig. Jag jobbade hos en kille för någon sommar sen, och så en fråga om jag vill ha betalt, och då sa jag, men vad fan, jag vill hellre ha den där, ja. Så mycket fränar ut. Jag har bytt motorerna och styrboxarna och joystick och grejer. Så är det alltid roligt, för att det är så lättskruvat. Det är bara att byta något och så funkar det och så sälja. Och ni satte lite som en trend där med att bygga om gräsklippare när vi gjorde första videon med den gula. Ja, precis. Jo, jag tror det gjorde mycket, för att den är ju tyvärr inte kvar. Den gula som vi kunde stegra med. Det var ju faktiskt, det var ju liksom, det var ju det som började med allting, kan man säga. Det är fortfarande folk som frågar om den är till salu. Ja, jo, nu är ju den nedkapad och grejer, så att det är ju lite svårt om en, ja. Men den där första, den svarta som du körde på baksidan, den vet jag, den står kvar. Ja, den är kvar. Den klipper med på somrarna. Den funkar kanonfint. Men de här gräsklipparna ska säljas, och han pluggar och jobbar och kör billigt för stunden. Allt för att kunna köpa en frän 18-årsbil. Men vad det blir är lite splittrat. Ja, det är lite fram och tillbaks faktiskt, för att jag vill ha en bil som jag ska kunna lasta saker i. Då hade det varit bra med en Caddy till exempel. Men å andra sidan vill jag fortfarande åka bekvämt. Det är ju, men det 964 som jag byggde var automater. Liksom, fan vad skönt med automat liksom, och satt som en, ja, men grekisk gud liksom. Det hade varit perfekt, men vi får se det lite fram och tillbaks. Alltså vänta på se. Jo, det har du rätt i.